Christer, välkommen hit. Tack så mycket. Hur stor är ungdomsarbetslösheten? Precis som sades här i inslaget, den officiella sättet att mäta på som SCB gör, så var den ungefär 20, lite drygt 20% i september. Hur tolkar du då det din partisekreterare sa? Det handlar ju om att man kan titta på de här siffrorna på olika sätt. Därför att ska man sätta in rätt insatser till rätt person så gäller det att komma bakom den här statistiken och se på de unga killar och tjejer som finns i den här statistiken. Då handlar det både om de som pluggar på gymnasiet och universitetet och söker ett extrajobb. Men det handlar också om de som kanske läser fast de egentligen vill arbeta och söker jobb. Så handlar det om de som är det vi kanske vanligtvis menar söker jobb aktivt varje dag. Men LO menar att Kent Persson sifferdribblar, att han framställer det som att 8%, att ungdomsarbetslösheten är 8%. Men fokus är att beskriva de unga tjejer och killar som finns i arbetslöshet. Och de har lite olika förutsättningar. Och det jag bekymrar mig allra mest för, det är de unga som står längst bort. Som jag träffar när jag pratar med dem som säger att hur ska jag komma jobb? Hur ska jag komma till min första anställningsintervju? När arbetsgivarna ställer väldigt höga krav. För ett ögonblick stannar vi Kent Perssons beskrivning. Vad säger du om den? Men 9 av 10 ungdomar pluggar eller arbetar. Men en del av de här som pluggar söker ju också jobb. Så man kan beskriva arbetslöshet på olika sätt, men den officiella siffran är ju 20%. Men jag tror också... Dribblar du också lite nu? Nej, man kan jag säger att den är 20%. Och det är den officiella statistiken. Men vi måste tränga oss bakom den för att göra rätt sak till rätt person. Annars finns ju risk att vi inte satsar på rätt insatser. Mm. Du, den åtgärd mot ungdomsarbetslöshet som ni har satsat mest pengar på är utan konkurrens halveringen av arbetsgivaravgiften för unga. Den kostar cirka 14 miljarder per år. Hur många jobb har den gett? Alltså det finns inte en universal lösning för hur man ska råda bot på ungdomar, att ungdomar ska komma in på arbetsmarknaden. Men, och hur många jobb det har gett, där de tvistar visserligen det lärde. Men jag är väldigt övertygad om att hade vi haft kvar den höga arbetsgivaravgiften för unga under den här krisen så hade vi haft betydligt fler ungdomar i arbetslöshet. Så hur många jobb har den gett? Alltså det är en exakt siffra. Kan du inte få, därför att det är väldigt svårt att veta det. Även forskningen är ju lite delad. Men jag nöjer mig med en ungefärlig. Nej, men att det har påverkat sysselsättning för unga, det tycker jag är givet. Därför att jag möter arbetsgivare varje vecka som pratar med mig om hur de anställer unga och hur de ser på att anställa unga. Och just den här arbetsgivaravgiftssänkningen har ju varit viktigt för väldigt många. Fast jag hör inte dig ens vara i närheten av att ge ett mått. Om man satsar 14 miljarder per år på någonting, bör man inte ha hyfsad koll på hur många jobb en sån åtgärd ger då? Ja, men det kräver ju också att vi, då ska vi, om vi vet en exakt siffra i forskning, då ska vi titta, har en kontrollgrupp under den här krisen. Ja, men jag bad inte om en exakt, utan en ungefärlig. Ja, men jag tror att det har gett en hel del jobb och du kommer inte få en siffra av mig. Därför att det är jag helt säker på att hade vi inte sänkt kostnaden för de här unga, då hade det, som Socialdemokraterna gärna vill, höja kostnaden för alla, då hade färre ungdomar haft ett jobb. Jag frågar eftersom det är ju en hårt kritiserad åtgärd från några av de tyngsta experterna. Finanspolitiska rådet har kritiserat den, Riksrevisionen har gjort det, Institutet för arbetsmarknads- och utbildningspolitisk utvärdering som vi såg här. Vad har de där... Har de där experterna missat något som du förstått? Nej, men det de är inne på är ju kostnaden. Men jag menar, och det är det jag försöker säga, att det finns inte en universallösning att unga ska komma jobb. Vi har sänkt kostnader. Vi satsar på fler förmedlare nu under nästa år för unga. Vi satsar på tidiga insatser för de som riskerar arbetslöshet. Och framförallt så satsar vi på att knyta ihop arbete och utbildning, det vi nu kallar YA-jobb, tillsammans med parterna. Det tror jag är otroligt väsentligt. Det är ju en bred verktygslåda. Så om allting tillsammans tror jag har effekt för unga. När det gäller de här YA-jobben som du sa, yrkesintroduktionsavtalsjobben, som ju handlar om att staten går in med pengar som sänker kostnaden kraftigt för arbetsgivaren. Det här införs då från årsskiftet. Idag har vi ungefär 130 000 arbetslösa unga. Hur många kommer att få ett sånt här jobb nästa år? Det här är ju någonting som regeringen har gjort, suttit ner tillsammans med parterna och säger hur kan vi tillsammans hitta lösningar för unga? Och då har arbetsgivarna och arbetstagarorganisationerna sagt att det här gör vi tillsammans. Vi subventionerar kostnaderna och de öppnar upp för unga. Och vi tror att på sikt kan det här ge upp på 30 000 jobb. Det är ju svårt att säga, men det är våra målsättning på sikt. Mm. När du säger sikt, vad innebär det? Det innebär att det kommer att ta flera år. För vi måste ju inse att det är inte jag, det är inte regeringen som skapar de här jobben. Det är arbetsgivare som öppnar dörren för unga att få komma in på arbetsmarknaden och lära sig jobbet på jobbet. Det är någonting som jag tror
kommer att fungera väldigt väl. Vi har lärt av Tyskland där man har lärlingssystem som fungerar väldigt väl. Förstår, men för väldigt många, vi sa 130%, för väldigt många så unga så är det ju akut att få ett jobb. Det är liksom det är ingen ung människa som vill gå länge arbetslös. Så nästa år då, hur många får ett sånt här yrkesintroduktionsavtalsjobb? Och det hoppas jag blir många, men det är ju parten, det är ju arbetsgivarna som måste öppna dörren. Inte heller där finns det någon siffra så. Nej, men alltså på sikt kommer vi se många jobb i Sverige i den här insatsen, men låt oss komma ihåg att vi har en politik som skapar fler jobb. Många fler har kommit till jobb under de här sista åren. Det gynnar de unga. Vi sänker kostnader, vi sänker skatter för företag att anställa. Mot det står en politik som gör det dyrare att anställa, som vill höja skatter. Det leder till färre jobb för unga. Så den samlade politiken är väldigt viktig. Vi satsar på de unga, särskilt de som står längst bort. Och jag är övertygad om att det kommer ge många jobb. Elisabeth Svantesson, tack så mycket för att du kom hit.